Usch, jag tyckte ändå vi var bättre än dem hela matchen. Vi hade något litet otursgame i början där, eller ja, dåligt av oss. Vi var lite nervösa. Vi har inte spelat ihop på länge, så det är klart och det är alltid tajt att komma in här i Båstad. Men jag tycker vi visar riktigt bra moral och vänder, och sen är vi det bättre laget, så det är oerhört skönt, stort. Svettig duell här på slutet? Ja, nej, det var riktigt goda dueller på slutet. Det syntes att det betyder mycket för dig. Ja, verkligen. Det var länge sedan jag fick spela här i Båstad. Jag tror det var 9 år sedan jag spelade dubbel här nu. Så det är klart speciellt att gå in, men jag tycker vi gjorde det bra. Vi öppnade ändå okej, tycker jag. Vi hade lite chanser i deras servar direkt från början. Lyckades inte förvalta det. Så jag tycker vi spelar bättre och bättre ju längre matchen gick. Och hoppas vi kan fortsätta med det till nästa match. Vad gör att ni kompletterar varandra bra, tycker du? Jag tycker vi båda, Mackan sätter in mycket retur i spel, så att vi får mycket spel om bollen. Vi är ganska starka där bak. Och sen servar jag ganska bra idag i alla fall. Och Mackan rensar undan på nät, så jag tror vi, det är nog nyckeln lite. Stort grattis! Tack!